Gert Blomé, backen född den 28 augusti 1934, hade starka framgångar i såväl klubb som landslag. Gert vann SM-guld vid två tillfällen. 1957 med Gävle Godtemplare och 1965 med Frölunda, där han även samma år erhöll guldpucken som Sveriges bästa ishockeyspelare. Gert gjorde 118 landskamper för det svenska ishockeylandslaget Tre Kronor. Bland flera framgångar var han 1962 med i svenska guldlaget i Colorado Springs. Mina damer och herrar, invald i svensk ishockeys Hall of Fame, Gert Blomé.